Välkomna till Wings & Clay Skavsta. Jag heter Staffan Sjöström och det här är det första klippet i en serie vi kommer att göra om bra hagelskytte. Jag tänkte börja den här lilla introduktionen med ett anlägg. Ett anlägg. Börja alltid med att göra ett anlägg i 45 grader. Så. Och som ni ser försöker jag göra ett så litet anlägg som möjligt. Använda så lite muskelkraft som möjligt. Börjar i armhålan och går upp i axeln. Så en liten rörelse. Felet många gör är att man står med pipan neråt i låg höjd och lägger upp bössan, vilket gör att man får en jättestor förhävd rörelse. Nu ska jag illustrera i kameran hur ett korrekt anlägg ska vara. Ett korrekt anlägg, då ska du som tittar på pipan se mitt öga ligga ungefär så att du ser ögongloben vilande på spången. Det innebär alltså att jag har ungefär 2-10 kronor liggande på spången i min spångbild. Om jag nu gör ett inkorrekt anlägg, lite för mycket kindkontakt och lite för mycket lutning på huvudet, så ser du omedelbart att jag hamnar på höger sida av spången. Om jag gör en avfyrning här nu, så innebär det att jag kommer att förflytta träffbilden ungefär 30 cm till höger. Likadant om jag gör den till vänster, så kommer det se ut så. Vilket är det mest naturliga i ett felaktigt anlägg? Och därför skjuter de flesta bom till vänster, på grund av att man inte lägger an kinden korrekt på kolven. Så att träna ett anlägg hemma. Känn att ögat hamnar precis ovanför spången. Så får du en naturlig bild, ungefär 2-10 kronor liggande. Och du kommer att kunna, som en konsekvens av det, titta lite under duvan och träffa där du skjuter. Istället för att behöva täcka målet. Det är alltså väldigt, väldigt viktigt. Då ska vi fixa ett bra anlägg här till Christian. Vad jag kommer att göra nu är att jag kommer att sätta kolven, eller rätt sagt hela bössan, i Christians axel. Så jag kommer att göra anlägget till Christian. Vad som är viktigt här, det är liksom att man utgår från 45 grader. Min devis är att 45 grader är det optimala anlägget, för då hamnar man alltid rätt vinkel i axeln. Och ett 45-gradigt anlägg är precis likadant som man ute. Jag skulle skjuta en rabbit-duva. Det ser exakt likadant ut. Jag ska illustrera det i ett senare klipp. Okej. Vi sätter bössan i axeln där. Det är alltså viktigt att bössan inte hamnar för långt in på nyckelbenet och framförallt inte för långt ut på axeln, eller på armen snarare. Okej, du tar bössan med vänster hand också och sen så sänker du helt enkelt ner kolven, inte så, utan du sänker kolven där så att du gör ett litet anlägg, det är alltså väldigt viktigt. Om jag nu skulle montera kolven så att du får väldigt mycket vinkel, när du då gör anlägget så får du alltså en stor piprörelse. Istället för att hålla den i armhålan, lyfta den lite upp. Ni ser att det blir ett litet anlägg, en liten rörelse. Vilket gör att man mycket lättare får en bättre mynningskontroll. Prova nu att göra ett anlägg. Jättebra. Nu träffar alltså kolven kinden på ett okej sätt. Men inte helt okej, utan det är så att kolven ska träffa kinden och huvudet ska stå precis still. Det är det optimala, men också ganska svårt att göra. Där ja, mycket mycket bättre. Alla linjer, alla vinklar är helt perfekt. Det är alltså förutsättningen för att göra ett bra skott. Det är att vinklar, axelposition hamnar rätt. Det är A och O.